Hallå Julia Kronlid. Jag har en fråga till dig. Utifrån vad Bibeln talar om fattigdomsbekämpning och rikedomsbekämpning. Om att målet är att det ska vara lika för alla, som Paulus säger i 2 Korinthierbrevet 8. Så hur vill du skapa ekonomisk jämlikhet? Hur vill du att klyftorna ska utjämnas mellan rika och fattiga, både i Sverige men framförallt globalt mellan alla människor? Hej Julia! Tjena, vad kul att du ska prata på Örebro Missionsskola. Det var jätteroligt. Jag skulle vilja veta mer om din syn på klimatförändringarna. Jag skulle vilja se hur ni som parti till exempel skulle vilja se en omställning av samhället inför den kommande skiftet till ett mindre fossilbaserat samhälle. Hur ser er plan ut för omställning? Det är jag intresserad av. Tack för mig.